Och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det dags att öppna lucka 3 och jag tycker att vi sätter igång på en gång. Jag är så taggad. Då är det dags att öppna lucka 3. Skriv ett brev till en av dina följare. Oj! Jag älskar ju att skriva brev. Men vem ska jag välja? Kära Aurora, jag skriver till dig för att jag vill fånga din uppmärksamhet. Precis så som du har lyckats fånga min i kommentarsfältet under mina videor. Jag vet inte hur länge du har följt mig, men det var ganska nyligen som jag började lägga märke till dig. Dina omtänksamma och kärleksfulla kommentarer fångade min blick. Tänkte jag att du nog gör som de allra flesta, skriver några gånger och sedan så avtar det. Men hittills har du visat mig motsatsen. Tacka dig ifrån botten av mitt hjärta för allt du gör för mig genom att skriva sådana underbara kommentarer. Du stärker mig med dina ord. De skänker mig glädje och energi. Mitt hjärta fylls med värme varje gång jag ser att du har kommenterat. Du verkar vara en otroligt snäll, omtänksam och givmild person som jag väldigt gärna skulle vilja lära känna mer. Det vore mysigt att rida ut på en liten JS-runda under jullovet förutsatt att du vill och kan. Jag önskar dig en riktigt god jul. Julkramar från Jane. Det var jättesvårt att välja ut en enda person att få skriva det här brevet till när ni är så många fina personer där ute som visar mig kärlek och som stöttar mig. Jag hoppas verkligen att ni vet hur otroligt mycket ni betyder för mig och att jag uppskattar er jättemycket. Jag önskar er alla en riktigt god jul. Thank you.